Det enda som skulle kunna vara liksom ett hot är väl om det blir sämre. Liksom att då känner man väl att det kanske inte är värt att börja äventyra och sånt. Man vill ju liksom inte gå sönder i kroppen. Liksom. Och man bryr sig om så att det inte ska bli någonting längre. Liksom. Jag skulle absolut kunna köra igenom även fast den hade varit bra mycket värre. Men det är frågan om det är värt. Liksom. Ja, Marcus Hellners fall med några åkare inblandade visade sig vara värre än vad det faktiskt såg ut. Jag blir ganska stel och känner mig orörlig. Liksom. Och man känner sig lite svagare på något sätt i axeln. Liksom. Den har väl fått sig en liten tändning liksom, och sen har musklerna blivit lite stela runt om. Då. Smärtan kom senare. Andra tankar drabbade Tortrian Hellner direkt. Man tänker ju direkt att fan också när man tappar liksom hela touren på något sätt. Så det är första tanken. Men sen såg jag att klungan inte var så långt borta. Det gick inte så fort så att jag kunde komma ikapp igen. Ja, Hellner hoppas på att kunna fortsätta jakten på totalledande schweizaren Dario Colonia. Han är dryga minuten efter inför morgondagens fristilsprint och formen, den finns ju där. Bara stiger på något sätt. Så att, jag är jävligt spårad att köra och det är fruktansvärt kul. Det är precis det jag vill, att jag vill vara där uppe och få vara med och slåss om placeringen. Körde på igår gjorde både Charlotte Kalla och Anna Haag etta och tvåa på den tredje etappen. Kalla tvåa i totalen, än mer stärkt nu inför slutetapperna efter sin bästa dubbeljakt i karriären. Loppet igår det gav verkligen enorm skjuts för självförtroendet, så är det verkligen. Den här jakten då du har framför dig på Kowalczyk, hur ser du på den? Ja, Kowalczyk måste ju verkligen göra ett dåligt lopp, ha en dålig dag ifall vi ska kunna plocka in sekunder på henne. Så är det. Hon är så pass bra allround. Det spelar som ingen roll vilken distans det är. Men jag tror också att de fyra sista etapperna passar mig lite bättre än början. Så med en uppåtgående form så tror jag det här kan bli riktigt spännande.